Hej och välkomna till en ny video här på Filma Golf. Idag står vi på Barsebäck. Vi ska spela Master Course av de här två barna, Donald och Masters. Och vi ska spela Masters idag. Fint väder idag. Ja, det ska bli, vi ser fram emot rundan och det ska bli väldigt kul. Och sen glöm inte att likea, prenumerera, ge någon rolig kommentar och sätt på notifikationerna. Och när ni prenumererar, glöm inte, knappen ska vara grå, inte röd. Ja. Så tänk på det. Då hoppar vi in i videon. Kör vi, hej då. Kör vi. Ja, då är mitt första slag här på ettan. Rätt mycket daglig hög. Ska försöka lägga upp den här till ett bra inspelsläge. Fint. Ja, det är nästa. Ja, här är mitt första slag på hål nummer ett, Masters. Jag ska försöka placera driven. Rätt längd. Nej, den är hög. Vänsterstuts, kom in. Vi får hoppas på det bästa. Ja, mitt andra slag här på ettan. 138 meter in. Åh nej. Oj. Ja, sånt kan hända när man inte står på rangen. Ja, efter en liten pushad drive så ligger jag bakom träden. Man slår en kanindöder, eller man säger en låg stinger fade. Flaggan är där inne. Den gick ner över Maltes vagn. Oj. Ja, mitt i fairway. Ja, efter en helt värdelös andra slag stinger rakt upp i träden. Så ska vi slå en låg bite in till denna flaggan här nu. 63 meter. Inte riktigt en låg bite, men den funkar. Ett grovt misstag med ett riktigt dåligt andra slag, så jag ligger lite knipa här. Ska vi se mitt tredje slag då. Klar. Rulla. Kör. Ja, helt okej. Ja. Hyfsat lång parputt här nu. På ettan. Ja, boogie. Inte jättebra, men. Efter ett helt okej tredje slag så har vi en papput här. Nej. Oh. Ja, den är i hela vägen. Bara svänga av. Sista biten. Bogey, första. Trögt stopp. Har du börjat filma? Ja. Nej, vänta. Vänta lite nu så du hinner klippa bort. Ja. Jag har mitt tredje slag. På hål nummer fem. Väldigt fin par femma. Ska ha 75 meter in. Nej, precis innan ridgen. Ja, då kommer jag lite vänster på mitt andra slag här. Ligger first cut. Liten wedge in, tredje slaget här på par femman, hål nummer fem. Kom hög. Det här är farligt. Ja, efter... Ja, ja. Birdie putt här på femman.
Nej. Ja, enkelt par i alla fall. Det är helt okej. Efter en liten miss på med wedgen till vänster så har jag mitt birdieputt här, men jag ligger ändå helt okej. Tror det är lättare att putta den också. Ah, och det är spa. Det funkar. Ja, tapp in på. Alltid bra. Ja, här har vi det kända hål nummer 8 som visades mycket på Nordea Masters 2017. Höger kort finns en väldigt brant avrinningsyta där man verkligen inte vill hamna. Ja, det gäller att pricka green här som sagt. Nu ska jag försöka göra det. Aj. Det är helt okej. Ja, då är det mitt utslag. Första slag på 8. Kom igen nu. Ja, den ser jättefin ut. I hål! Kör! Oj. Nästan håll i mål. Ja, började putten här. Missa green lite vänster. Lägger på forgen. Lite kort. Ja, parputten här. På 8. Ja, då är min birdieputt på 8. Utslaget var kort i linan. Någon meter längre så hade den kanske gått i. Då kör vi. Kom igen, i med birdie. Nej. Ja, jag ville ju ha min birdie så jag tryckte den lite väl mycket. Ska se om vi kan ha paret då. Ja då. Fint. Ja, nu står vi på hål nummer 13 här och ska slå in till det här vackra genområdet. Alltså tallarna här är hyfsat fina om man ska säga det själv. Den är lite hög. Ja, den är mitt på grins. Ja, efter en ganska fin drive ändå så har vi mitt andra slag på 13. Eller 13. Aj, sitt. Åh, det är en fantastisk fejd. Ja, det är ett fint slag, Filip. Tack. Ja, efter ett ganska fint inspel så har jag en birdieputt här. Och det går absolut inte så bra som jag hade tänkt idag, men vi kan se om vi kan rädda upp en birdie här då. Nej. Oh. Ja, det är så nära. Ja, det är bra putten då. Oj, tappa putten. Easy par. Ja, efter ett ganska bra inspel här på det 13:e har vi en fin birdie-chans. Kom igen! Ja då! Härligt! En birdie-fest för Malte nu. Ni ska få veta off-cam. Här är birdie efter birdie. Vad säger du om det? Ja, men det är härligt att bara sänka många puttar. Alltså. Gött alltså! Ja, då har vi kommit till dagens tips. Och idag är det bunkerslag. Ja, så viktigt att stå brett i ett bunkerslag och liksom man ska kunna liksom studsa lite så. Den kan vara hyfsat rak, högerfoten. Vänsterfoten ska ligga lite mer utåt. Våga lofta upp klubban, väldigt viktigt. Och sen bara svinga, inte
försök inte att stanna här utan verkligen svinga igenom. Det är väldigt viktigt. Trycket på vänster. Va? Trycket på vänster. Ja, och som Filip sa i bakgrunden här, viktigt med tryck på vänster. Väldigt viktigt. Ska vi se hur det kan gå till. Sådär. Så slår man ett bunkerslag. Fint. Ja, då har vi spelat 18 hål på Barsebäck Golf & Country Club på Mastercourse. Ganska fina förhållanden ändå, lite blåsigt ibland, men... Ja, väldigt fin bana ska jag verkligen tillägga. Ja, och bra skick. För min del så har det inte gått så bra idag. Riktigt, riktigt kast, men sådana dagar finns liksom. Ja. Så är golf. Ja, dagarna när man sätter puttar och sånt är fina. En sån hade jag idag. Avslutade dock med 2 bogeys. Så 2 över par för mig. Och... Ja, vad blev det? 10 över till slut för mig. Riktigt dåligt. Ja, men ni får så bra. Och kan vi göra en utmaning här nu i denna videon? Att alla som kollar trycker i prenumerera-knappen. Det är busenkelt. Den ska vara grå. Och har man inget Google-konto, alltså att man inte kan det, så är det busenkelt att skapa det. Ni kan kanske kolla på en annan video hur man gör det, helt enkelt. Ja, då ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då. Hej.